Hej, hej. Och blev det ljust? Ja. Men du då? Hallå? Tjenare. Åh, vet du vad? Du har till och med kräk i örat. Till och med kräk i örat. Nu ska vi byta kläder för lilla strutten har spytt ner sin kulte. Och sina kläder. Hallå? Hallå? Tjenare. Vackraste stan. Ja. Det vackraste stan. Hej killen. God morgon. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Tjenare. Hallå där. Ja. Hej. Ja. Eller hur? Va? Det blir lite blött att ligga i där, va? Ska ta på lite andra kläder. Kan du vinka? Hej, hej. Hej, hej. Tjenare, tjenare. Tjenare, tjenare. Tjenare, tjenare. Tjenare, tjenare. Hallå där. Ja. Hallå där. Hallå där. Hej, killen.